12, 38. En mång hörning har hörnen i A, B, C, D. Vi skulle visa att A, B, C, D är en rektangel. Så jag har en graf här som jag har förberett alla punkter. 4 och 5. 4, 5 den punkten. Och sen vi har 08, 08 den punkten. Och sen 6, negativ 6 och 0 den punkten. Och det då den punkten. Okej. För att visa att den här är rektangel så vi skulle få två linjer som är parallella den här. Så om vi kan kalla den här, lite svårt med att, och den här är, vad är A? Den här är A. Så om jag kan kalla den här för A, och den här är B, och C, vi börjar med en C. Den här för C och den här för D. Om vi kan bevisa att KAB och KCD är lika. Så vi kan först KAB och KBC. En CD. Ska vi titta först på dem. Okej, vi börjar här. KAB, vi har 5 minus 8 dividerat med 4 minus 0. Är lika med negativ 3 fjärdedelar. Och KCD är KCD, var är vi nu? KCD. Så har vi 0, negativ, alltså subtraherar vi med negativ 3, så, sen vi har 6, en 0, 0, negativ, negativ, och sen vi har negativ 6, minus, subtraherar vi med negativ 2. Nu kanske vi har 3 och sen negativ 6 adderar med 2. Så har vi 3, negativ 4. Det vill säga KAB är lika med KCD. Parallella kan vi säga. Det är ett bevis att den börjar bli som en rektangel. Men vi har också ett kunna, måste säga att den här sträckan eller måste vara också parallella. Så om KBC och KAD är parallella, det är den som vi skulle. KAD, KAD. K, C, kom in det här, C, B, C. B, C, de måste vara också parallella. Ska vi titta på den. AD, A är 5. Vi subtraherar det med negativ 3. Vi fortsätter. Och sen AD. AD, 4. Subtraherar vi med negativ 2. Så har vi 5. Adderar med 3. Och sen 4. Adderar med 2. Har vi 8. Sjättedelar. Eller. Vad blir det? 4 tredjedelar. Ska vi se den andra? BC ska det vara. Så har vi också där. BC.
har vi 8 subtraherar med 0. Och sen har vi 0 subtraherar med negativ 6. Då har vi 8 sjättedelar också. Eller 4 tredjedelar. Då har vi bevisat att vi har 4 linjer som är parallella. Två par om man ser så. Och det här också är parallella. Nej, vi skriver KAD är lika med KBC. Det vill säga de är parallella. Nu ska vi bara bevisa att dessa linjer det här linjen AB är vad heter den då? Vinkelrätt mot AD. Så om vi multiplicerar KAB med KAD, det måste vara negativ 1. Ska vi titta. KAB är negativ 3 fjärdedelar. Multiplicerar med. KAD är 4 tredjedelar. Och det är negativ 1. Och det där blir negativ 1. Och det där blir 1. Så har vi negativ 1. Är lika med negativ 1. Det vill säga. KAB och KAD är vinkelrätta. Och om vi kan bevisa också att linjen AD, eller vi kan göra tvärtom den här gången, BC och CD, de är vinkelrätta. Där är också en rektangel. Så K, vad säger jag nu? KCD och BC. KCD multiplicerar med KBC är lika med negativ 1. CD har vi negativ 3 fjärdedelar och BC 4 tredjedelar. Som ni ser hela tiden, det går tillbaka där. Då är de också vinkelrätta. Rätta. Det vill säga, och DVS skriver vi, A, B, C, D är en rektangel.